Elias! Elias! Kämpa Elias! Oh, den drar! Den är tung Elias! Är det bra? Oh, kolla vad han kämpar! Alltså du är jätteduktig Elias! Oh, vad bra! Kämpar den så bra! Den högg jättehårt Elias! Oh, är det så tungt? Oh, du får veva med hörru! Shit, den kommer det jättemycket! På ekolodet! Vad kämpar Elias? Holy macaroni! Kolla här! Nu snackar vi tosk! Bra Elias! Alltså vilket... Det är nästan så du får handla lite godis till ju. Eller vad säger du Elias? Det här går ju inte, det kommer inte att åka ju. Shit, vad tosk det är här nu! Elias, du är ju Hulken! Där kommer den, jag ser den, den är på 7 meter. Bara veva! Jag ser den på ekolodet. Ja, gubben. Oh, den kämpar ju! Ja? Oj, vad den kämpar! Oh, jag ser den drar. Bra, Elias! Nu är den uppe på 5 meter här, så det är inte så mycket kvar. Kämpa, Elias! Åh, oh, vad duktig du är! Åh, oh, vad duktig du är! Lite till! Så är den snart uppe. Nu är den på 2-3 meter, så nu är den precis. Nu är den snart vid båten. Lite till. Du är jätteduktig, Lars. Jag ser den. Bara lite till. Ja, bara lite till. Den här. Oh, vad den drar nu. Kolla. Wow, den var fin den med ju. Här, Elias, ta hit den här. Ska jag hjälpa dig. Rita, den var inte så dålig. Va? Den var stor också. Vilken fin fisk Elias. Ja. Fantastiskt, grattis gubben. Mm. Den var jobbig va? Elias han drillar torsk. Går det bra Elias? Ja. Åh, oh, den kämpar. Jag ser den på ekolodet hela vägen. Det är bra Elias. Kommer den? Är den tung? Va? Jag får. Vad säger du gubben? Jag får den upp snart. Bra, ta det lugnt här, den kommer snart. Du är snart uppe här. Oj. Elias, oh, lite till så är den uppe. Åh, oh, där kommer den. Blixten får mat idag. Ska vi se. Lite till Elias. Den är strax uppe. Vad duktig du är gubben. Jo. Är det kul? Ja. Kämpa lite till här. Ska vi se. Ta lite sakta, den är snart uppe här. Åh, den drog lite nu. Åh, vad kämpa Elias. Nu är den precis här, jag ser den. Ta det sakta. Åh, där kommer den, vad fin ju. Kolla Elias. Va? Vänta, ska jag hjälpa dig, kom här med den. Åh, oh, titta! Nu ska vi se. Ändrar man här.